Hallå, kan ni tro? Fast dagens myrbacka började byggas först på 1960-talet har man bott här redan i tusentals år. Klippan i Pålbyns park. Det där som ännu också syns tror man att ha haft en speciell betydelse för stenålderns människor. Runt den har man hittat många gravar som är vända mot klippan. Förutom lik som varit täckta av röd mylla har man hittat släta stenar. Ingen har lyckats lista ut varför sådana stenar fanns med i gravarna. Kanske man trodde att stenarna skyddade de döda.